Up now, the police. Yes, ja. Commissarie. Hej, Emil. Kan vi hjälpa polisen? Jag har fått order att genomsöka er lägenhet. Jag kan tyvärr inte säga varför, men det måste göras. Visst. Kika runt om du måste. Mm. Så vad är det för spännande fall kommissarien håller på med? Det är kod 57766 paragraf 5. Alltså det är topphemligt. Hoppas ni förstår. Ja, jag förstår kommissarien. Jag förstår. Jag tror att det är dags för kommissarien att gå. Om polisen inte hittar någonting så föreslår jag att han går härifrån. Dörren är där borta. Okej, då går jag då. Men jag håller ögonen på er två. Adjö. God jul. Det var nära ögat.